Ni som har följt våran gravidresa har verkligen fått vara med på alla känslor. Ja, det är mycket känslor. Nu är det dags för ett 12 veckors ultraljud. Det här med att vara i tid, det var vi inte. Och jag har varit så rädd den här bilresan liksom. Jag har precis haft en sammanbrott. Och jag känner mig som en ny människa. Alltså. Okej, det gick inte här. Sen har ju ni fått följa min enorma förlossningsrädsla. Okej, men om jag ska berätta vad är jag egentligen rädd för, så skulle jag säga att det är så mycket saker och min rädsla är liksom upp till taket och jag ska föda om några veckor. Hur vanligt är det att man bajsar på sig under förlossning? Kände du någon rädsla innan du skulle föda? Jag skulle vilja säga att jag börjar med att identifiera vilka tankar som gör att mamman blir rädd. Jag är så jävla nöjd över den. Andas, ta det lugnt, var tung och våga vara egoist. Det är bara du. Och nu är hon här. Det är helt sjukt att jag har fått en dotter. Tänk att jag har varit förlossningsrädd i så många år. Och nu har jag liksom fött barn. Det är helt otroligt. Våran lilla fina tjej. Va? Och även om förlossningen gick över förväntan så var det ju tufft. Men inte i närheten av vad jag förväntade mig. Jag tror verkligen att jag var så inställd på det värsta och då blev det typ lite lättare. Och min förlossning gick ganska snabbt skulle jag säga. Jag gick över 10 dagar. Jag hade ju BF 16 mars men hon kom 26 mars. Och den 27 mars hade jag egentligen planerad igångsättning. Så hon kom liksom några timmar innan. Nej, men alltså en dag innan. Så att det kändes jätteskönt. Så att du var liksom redo. Ja, du ville komma när du ville. Ja. Så att jag är jätteglad att det liksom satte igång av sig själv. Ja, är du också glad för det? Ja. Men om jag ska sammanfatta min förlossning då, så vaknade jag på natten av att jag hade liksom ont i ryggen. Jag kände liksom så här att någonting är på gång. Jag gick på toan och då hade mycket av slemproppen gått. Och så gick jag och försökte gå och lägga mig igen, men det liksom gjorde ont, jag kände mig jättehungrig. Så det var liksom de tecknena som var att det var på gång. Och jag tänkte så här, ska jag gå och väcka Marcus? För att är det på gång nu? Är det någonting liksom? För det här, då var klockan kanske strax efter 4. Och sen så kände jag bara, nej det kanske är en luring. Det kanske inte är någonting. Somnar om och sen så vaknar jag igen av att jag har ont. Och så kommer det att gå lite grann den där smärtan. Sen äter jag och Marcus frukost vid 9 typ och då får jag alltså riktiga värkar. Då kom det så här att jag fick stå och liksom ta värkarna i köket och det gjorde väldigt ont. Och sen så gick det några timmar till och då började de bli mer regelbundna så att jag ringde förlossningen. Och då sa de liksom, ja men känn efter hur det känns och liksom ring tillbaka när du tycker att det är mer regelbundet och sådär. Och så åt jag och Marcus lite lunch. Och där efter lunch, då började det väl allting dra igång på riktigt. Ja, då berättade du att du ville komma. Så vi åt lunch och sen kanske vid 1-2 tiden någon gång. Och sen, alltså efter det, då kom det täta verkar och alltså det gjorde sjukt ont. Så klockan 16.00, då ringer jag förlossningen och bara, nu står inte jag ut längre. Och då sa de, men det är bara att komma in. För man tycker ju att det är lite läskigt sådär. Man vet ju inte när man får komma in och så här, man blir hemskickad. Men vi åker in 16.50. För det tog så lång tid för mig att göra ordning. För att jag hade så ont, jag fick verkar hela tiden. De kom så tätt. Och då när vi sitter i bilen så säger jag så här, jag vill verkligen ha epidural. För att jag hade så ont. Och hon bara, ja, men vi måste undersöka det först. Och jag bara, ja, men förberedd. Förbered er, för jag vill ha den, du vet, sådär. Men det, nej, hon sa, vi måste göra en undersökning först, förståeligt. Så vid 17.30, då tror jag att jag har påbörjat CTG och kollat hur öppen jag är. Och då var jag 4-5 cm öppen. Så det var ju bra.
18.00 kommer vi in på vårt förlossningsrum. Jättetrevlig personal. Blir väl omhändertagen. Börjar med lustgas. Lite besviken på lustgasen faktiskt. Jag trodde den skulle hjälpa liksom lite mer mot smärtan. Men det gjorde den inte, tycker jag. Alltså enligt mig. Men den gav ju bra fokus. Den hjälpte till att få mig lugn och bra med andningen. För att jag hade någonting att fokusera på. Sen blev man ju lite sådär dåsig i huvudet. Men jag hade väldigt svag inställning. Så att det var väl kanske därför den inte tog så mycket. Man kände sig lite sådär, lite yr men inte så farligt. Men jag hade också skrivit i mitt förlossningsbrev att jag inte ville vara för borta liksom. Nej, men och så, jag hade ju lyssnat på mamsen. Nej, och jag tjatade fortfarande om epidural och verkarna kom igång alltså så mycket där. Alltså det gjorde så ont och jag bara, jag vill ha epidural, jag vill ha epidural. Men de var upptagna, narkosläkarna. Så att när jag är 9 cm öppen, då får jag epiduralen. Sjukt att jag vågade ta den, för att ni som har följt och sett dokumentären vet att jag är jättespruträdd. Och jag var ju rädd under hela inför förlossningen. Men när man väl var där, det här som är så sjukt, jag som var rädd så länge, så blir det som att man anpassar sig. Och typ, jag tänkte inte så mycket på rädslan, jag var bara så fokuserad. Ja, du hjälpte mamsen att fokusera. Va? Lilla gumman. Nej, men och så fick jag epiduralen och inför sticket så blir man ju bedövad. Men sen kände jag lite grann när de tar in själva slangen. Men det kändes okej. Det som var jobbigt var ju att jag fick den så sent. Och jag var 9 cm öppen och började få krystvärkar. Men får epiduralen i alla fall. Och efter ett tag, eller ganska snabbt skulle jag säga, så började den verka. Och det var ju halleluja moment kan jag säga. För min del alltså. Gud vad skönt det var. Det hjälpte så mycket. Så att när klockan är strax efter 9, då kan jag gå upp och gå på toa och jag kan duscha och sådär. Och efter det så drog krystvärkarna igång, alltså rätt rejält. Så att jag har krystvärkar i typ 2,5 timmar. Och det visste inte jag att man kunde ha. Jag trodde så när man var 9-10 cm öppen, då tänkte jag så här, men nu kommer hon snart. Inte att det skulle ta 2,5 timmar. Men du var ju inte tillräckligt långt ner. Så att mamsen fick kämpa. Jag stod så här och dansade och satt på pilates boll och grejer och försökte få det att komma ner. Ja, jag sitter här nu på en boll och försöker ta lite krystvärkar och försöker också röra mig och så att hon ska komma längre ner. För att hon sa för flera timmar sedan att jag var uppe 9 cm och det gick ganska fort till 9 cm. Så jag är lite chockad över att det skulle ta så lång tid att få ner henne och att krystvärkarna, att det skulle göra så ont och trycka så mycket. För här hjälper ju inte riktigt epiduralen, så att den är lite kämpig den här. Och sen 23.53 så kommer du ut. Va? Då kom du ut. Och när hon väl skulle komma ut, det var ju Ring of Fire. Det gjorde ont. Men det sjuka är, direkt när hon var ute så försvann all smärta. Det är helt otroligt att det kan bli så. Helt otroligt. Och när jag fick upp henne på bröstet så kände jag så mycket direkt att säga, men jag grät inte eller så, men jag kände så mycket kärlek att säga, men det är klart att du ska vara här. Du ska ju vara med oss. Det kändes så självklart. Och det trodde inte jag att jag skulle känna, för det var det jag hade pratat så mycket med min psykolog om när jag hade pratat om min förlossningsrädsla. Men det kändes bara så himla självklart. Och det var en fantastisk känsla. Och hon tog ögonkontakt med mig när hon kom upp på bröstet. Och det var verkligen ett minne för livet. Alltså, wow. Jag trodde det skulle kännas konstigt. Men det gör det inte. Och smärtan. Ja, smärtan försvann så här. Nu när jag tänker tillbaka på min förlossning så är jag så himla stolt över mig själv att jag lyckades genomföra den. Att jag så här, jag trodde jag skulle få panikattacker eller att jag skulle känna mig jätterädd. Men det gjorde jag inte. Utan det gick bara så mycket över förväntan.
Vilket är sjukt. Tänk att vi är här nu. Jag har ett litet smile. Va? Så här är hon, våran fantastiska lilla Nicole. Va? Gosjejen. Va? Och några dagar senare så fick jag liksom rata min förlossning på BB. Och jag tror jag satte 7 av 10. Och jag är jättenöjd med min förlossning. Jag hade velat haft epiduralen lite tidigare. Men det gick ju som sagt inte. För att narkos var upptagna. Men annars är jag väldigt nöjd. Och jag fick jättebra personal. De hade läst min journal. Och var liksom med på allting. De visste vad jag var rädd för. Vi hade jättebra dialog. Och de frågade jättemycket. Och verkligen fanns där. Så att jag är verkligen supernöjd. Jag är jättetacksam för all fin hjälp som jag har fått. Jag tycker att det är så overkligt att jag har min dotter i famnen. Att den här resan har varit så himla lång. Från en ganska jobbig graviditet. Och rädsla till att jag nu sitter här. I ditt rum? Va? I ditt rum sitter vi här. Nej, det känns magiskt. Helt fantastiskt. Och för er som vill se en hel förlossningsberättelse med massa detaljer och klockslag och grejer, ni kan gå in på Johanna och Marcus kanalen, för då får ni se en mer utdragen version. För idag ska vi prata om dagarna innan och hela förlossningsförloppet. Det är tungt nu, hörni. Det är tung och läst. Alltså, den här natten har varit hemsk. Så här får Marcus sitta och trycka. Pressa allt jag har. Ja. Men nu tänkte jag faktiskt gå ut i stallet och vi kanske går med barnvagnen lite grann och ska hälsa på vår nya häst som har kommit hit till gården. Så jag och Marcus och det här gänget har ju blivit med häst nu då. Det är helt otroligt. Så ni ska få följa med och träffa henne och då kommer jag passa på att svara på lite Instagram-frågor om förlossningen. Så ni får väl helt enkelt följa med. Så då är vi klädda för lite stallfix och ni ska få se vår fantastiska nya häst. Woho! Så spännande. Och jag ska också passa på som sagt att svara på lite frågor angående förlossningen och så. Så att vi går mot stallet. Och en fråga som många har ställt på Instagram är: hur känns det att vara förälder? Så jag tänkte att du skulle få svara på den. Hur känns det att du blivit pappa? Overkligt. Mm. Det förstår jag inte fortfarande att vi är föräldrar. Nej. Men samtidigt så är det, man har en liten bebis som man älskar mest av allt. Ja. Det känns så naturligt också. Det gör verkligen det. Mer naturligt än vad jag trodde eller hade föreställt mig. Nu kanske det här låter konstigt, men alltså, vi har ju skaffat valp efter valp efter valp. Ja. Tagit hand om någon liten och liksom det känns nästan, alltså det liknande känns det. Ja, men vi har ju fått träna på det här med att inte sova, att gå upp på nätterna, att liksom pyssla om hundarna och ja, det här just pysseldelen. Precis, att det, jag tycker det föll ganska naturligt. Jag kommer ihåg när vi hade Tyke i början med hans valptid, då gick man ju upp på nätterna och blev störd med sömnen och så. Precis. Så vi är van. Vi har gjort det i några år. Ja, exakt. Det är bara en till i gänget. Ja. Ja. Nej, men så föräldralivet känns fantastiskt. Ja, och konstigt nog inte konstigt, ja, utan bara naturligt. Verkligen. Så sjukt. Det här är lite roligt, för att den här hästen, det är mammas tävlingshäst Vån. Hon nosade så himla mycket på min mage, alltså, och kände. Alltså, jag tror verkligen att hon förstod att du var där. Och nu när vi var här så bara tittade hon på henne nyss. Va? Är det en liten tjej här? Va? Som är lite ledsen. Va? Men kände du det? Gumman. Ja, det blev lite matpaus här i hästpysslet. Men då tänkte jag passa på att svara på lite Instagram-frågor. Och en fråga som många har ställt var typ, vad var det värsta som hände under förlossningen? Och jag vet inte, så här, värsta, men smärtan var kanske lite mer, alltså värkarna, smärtan i värkarna var kanske lite starkare än vad jag trodde. För att jag var lite så här kaxig och bara, jag har haft tarmvred. Det var en fruktansvärd smärta. Då tänkte jag, men då kommer jag att ta värkarna ändå okej. Men jag blev lite chockad över hur pass ont det gjorde.
Men det tror jag också var för att det gick så pass snabbt. Alltså jag öppnade mig så fort. Alltså bara på några timmar. Så att jag tror att det var det som gjorde också att de kändes starka liksom. Nästa fråga är, hur mycket blev du sydd? Och jag fick en bristning grad 2, vilket är alltså normalt, alltså det är ganska många som får den. Och jag tror att det blev typ 7-8 stygn. Och det gick också för, över förväntan att sy den. Jag trodde att det skulle, alltså jag var lite rädd när de kom med sprutor och så här skulle lägga bedövning. Hej gubben! Men det gick bra. Alltså man hade sånt fokus på henne då, för då låg ju hon på bröstet. Så att det kändes också okej. Hur gick det att krysta ut moderkakan? Ja men det gick jättebra, det var inga problem alls. Den kom någon minut, några minuter efter henne och det var bara trycka på lite så var den ute, jag kände ingenting. Och allting kom med och sådär, så det gick jättebra. Vad hände efter förlossningen eftersom du blev sjuk? Jo, jag fick en inflammation några dagar senare i livmodern. Så jag fick 40 graders feber och blev inlagd på sjukhus igen och sådär. Och det var ganska jobbigt. Febern var jättejobbig. Grace! Så det var lite jobbigt. Men jag fick antibiotika och jättebra hjälp på BB, så att det känns ändå okej. Jag var lite orolig just när jag åt antibiotika för henne, för de kan få ett problem med bajsningen. Men vi märkte det efter jag slutade med antibiotikan, så fick hon typ så här magknip 2 gånger och skrek. Och jag ringde BB och var jätterädd, men det gick över sen. Alltså det gick bra. Snälla Grace. Så att det gick också bra tycker jag. Visst det var jättejobbigt att ha så hög feber och amma och ta hand om henne och sådär, men jag fick hjälp ganska snabbt ändå och blev alltså fort bra. Hur känns din förlossningsrädsla, bättre eller sämre? Alltså den känns mycket, mycket bättre. Det är klart att det var stort det som hände och så, men inte i närheten av mardrömsscenarierna som jag hade målat upp i huvudet. Så att mycket bättre faktiskt. Berätta någonting du tyckte var extremt jobbigt under förlossningen. Ja, det har jag ju svarat på lite grann, men när jag var öppen 9 cm, då trodde jag att det skulle gå fort. Jag visste inte att jag skulle hålla på att ha krystvärkar i 2,5 timme, så det blev en liten chock. Och de gjorde också väldigt, väldigt ont. Hur går det med amningen? Ja, men det går bra. Jag använder amningsnapp som vi fick hjälp om på BB. Och det räddade verkligen mina bröstvårtor. För att de var lite såriga innan och det var väldigt, väldigt jobbigt. Så att den var fantastisk. Så att det känns bra nu, det har kommit igång. Det gjorde ont i början och det var lite mäckigt att få till. Men nu är det igång och funkar bra. Dock har jag fått nu lite så här eksem på bröstet. Alltså röda prickar och lite klåda. Och det är skitjobbigt. Och jag har pratat med både BVC, amningsmottagningen. Och de, hej Grace, försiktig gumman, de visste inte riktigt vad det var, mottagningen. De trodde inte att det hade med amningen att göra, så att jag ska söka hjälp på vårdcentralen för att det är förmodligen någon klåda. Nej gumman, du kan inte kliva på den här duktig. Så det är förmodligen något utslag, kan vara värmeutslag eller många som sa. Så att jag får kolla upp det så får jag se, men det är ganska jobbigt och det kliar, men de tittade som sagt på det idag på BVC, men jag får kolla med vårdcentralen, så jag har skickat in ett ärende där. Hur upplevde du kommunikationen med barnmorskorna? Bra upplevelser, någonting du saknade? Nej, jag upplevde jättebra och de hade verkligen läst min journal, de visste om allting, de var alltså väldigt inkännande och förstående, så det var jättebra. Det enda jag saknade, som jag har sagt tidigare, det var epiduralen och få den tidigare, men annars så är jag jättenöjd. Sen var det lite konstigt att jag hade en barnmorska och en undersköterska som jag klickade med, som det gick jättebra med, och precis så hade jag haft dem flera timmar. Sen när jag får mina krystvärkar och typ står och bajsar på mig och så här, då kommer det ny personal in och man bara nej, för det var det här jag var så rädd för, och så hade jag byggt upp förtroende med de andra. Och sådär. Men de andra var jättefina också och jag klickade med dem och fick jättebra hjälp, så att det löste sig ändå. Hur var smärtan där nere första dagarna efter förlossningen? Var det katten som lät? Vad var det där för ljud? Nej men hur var smärtan där nere första dagarna efter förlossningen?
Jo, men den var... den kändes. Och jag var väldigt öm. Och det gjorde ont att gå. Så jag gick lite grann som en pingvin. Alltså man var lite liksom mörbultad där nere. Men jag trodde ju att det skulle vara värre. Men det är kanske också för att man lägger så här... jag fick den här bedövningssalvan som var alltså dunder. Och det är lika så här, hur gick det att gå på toa efteråt? Det gick jättebra, men det var nog mycket tack vare den salvan. Plus att så här, när man ska bajsa efter förlossningen så på BB får man så här medel som man kan dricka. En som du häller i vatten och så fick jag en vit sörja. Och det gör att bajset blir så här mjukt. Så att jag hade inte alls ont att gå på toa efter. Och där hade jag ju varit så uppskrämd. Och trodde att fan, det kommer vara ett helvete och så. Men tack vare med de två grejerna och salvan så gick det jättebra. Sen är jag också chockad. Det var någon annan som frågade här förut om avslaget. Att man blöder efter förlossningen. Och jag har bara läst jättemycket om det. Att man kan blöda i flera månader och veckor och allt vad det är. Men efter en vecka så... försvann typ mina blödningar. Alltså då återgick det till flytningar typ. Och där trodde jag också att det skulle vara mycket, mycket värre. Första dagen vet jag att det var mycket blod. Och då kom det en så stor klump en gång. Alltså en blodklump. Men sen så bara blev det, efter en vecka, blev det bara jättemycket lättare. Så att, gud, jag kände mig väldigt positiv här. Men alltså, helt ärligt, allting är över förväntan. Men det var nog för att jag var så rädd och bara hade... läst på mycket så här mardrömsscenario. Jag var så insatt i allting. Men ja, jag är jättenöjd med allting. Även fast jag fick infektion, heter det kanske, i livmodern. Alltså inflammation, infektion i livmodern. Och blev inlagd igen och sådär. Så är jag jätteglad att hon mår bra. Och att hon går upp i vikt som hon ska. Och är pigg och glad. Jag är jättetacksam för det. Så att ja, det är bara... jättebra. Sen är det såklart så här efteråt att jag är väldigt trött. Jag är lite så här lite sliten i kroppen. Man sover inte så mycket. Stygnen har inte lossnat helt. Så jag ska ju på det här återbesöket längtar jag jättemycket till. För jag vill ju börja rida igen. För nu pysslar jag ju bara och longerar. Så att jag är taggad på att liksom komma tillbaka och börja träna lite. Röra mig mer. Men det får komma i lugn och ro sen. Så att, lite sömnbrist och så, men vi kämpar på. Vi älskar henne över allt annat, så att det är det finaste som finns. Nu ska vi prova att lägga henne i vagnen och sova lite, tror jag. Och sen så gå ut och longera Medusa. Hej Medusis! Hej Opa! Det bra. Ja, jättebra. Hon njuter. Ja, hon tycker det är jätteskönt. Hon älskar att bli bortställd här. Visst är hon vacker, vår sagohäst. Ja, men så här, varje gång jag träffar Medusa så har jag med mig en liten morot. Så att jag ska bli poppis. Ja, du har liksom lagt in det här nu. Ja, exakt. Så att jag... Nej. Tror du hon kommer springa till mig i hagarna sen, eller? Ja, men om du har som mål att ge henne morot varje gång du träffar henne, då tror jag hon kommer förstå att du är morots Marcus. Mm, vad gott. Vi behöver lite hjälp från er. Hur gör man att vantar och mössor, vantar och strumpor heter men det. Även mössan ibland. Ja, de sitter inte kvar. Nej. Hon kastar av sig dem. Sparkis. Ja, så att, har ni något tips, kommentera gärna i videon för det hade varit jättesnällt. Vi kanske får köpa sådana där med som man drar åt eller något. Ja, är det så kanske? Då får ni skicka tips och länkar på ja, vilka man ska ha. Ja. Så, det här är typ 10:e gången. Ja. Hörrni, då får väl vi tacka för oss, för det här blir vårt sista avsnitt på Gravidveckan. Ja, det har varit jättekul att vara med faktiskt. Ja, håller du på att vagga tycker nu? Ja, det är en reflex.
Jag vet hur det är. Men alltså, tack för ert stöd och tack för att vi har fått vara med på Gravidvecka för vecka. Och jättekul att få lära känna många av er. Ja, och all lycka till er som är gravida och är intresserade av det här och följer det här. Så får vi tacka på oss. Ja. Ja, ha det bäst. Ja. Hej då!